Hej, är det här du? Hej, jag tänkte att jag skulle leka med Lego lite. Men, vart är den? Den grejen, titta, det är bara så här lite Lego. Kolla! Någon har tagit den. Då är det här den perfekta videon just för dig. För här kommer jag med 5 tips på saker som du kan göra för att ingen ska sno dina saker. Tips 1, vakta dem. Tips 2, göm dem. Jag ska gömma saken så ingen kan ta den. Det gör jag. Tips 3, lek aldrig med dem. Ja, men seriöst, alltså man kan ju ha ganska tråkigt då, men tänkte jag inte på. Tips 4, bry dig inte. Ja, du kan ta dem. Jag undrar om jag tar det här. Men du kan ta den med. Kan jag ta den här då? Ja, ta allt ihop så blir du nöjd. Tips 5. Va? Vad händer nu? Alltså, det verkar som att någon har tagit mig. Men då kan jag ju inte avsluta det sista tipset. Ja, hej då!